På Chalmers i Göteborg byggs just nu Sveriges starkaste kvantdator. Det här är ju helt fantastiskt. Ja, men det här har vi pratat om jättelänge. Siktet är att vara klara 2035. Här öppnar vi dörren då så vi kan gå in till Sveriges största kvantdator. Jag heter Göran Johansson, professor i teoretisk och tillämpad kvantfysik här på Chalmers, som är där kvantdatorn byggs. All datorkod i en vanlig dator bygger i grund och botten på ettor och nollor. En datorbit kan vara antingen ett eller noll. En kvantdator bygger istället på kvantbitar som kan vara en kombination av både ett och noll samtidigt. Det märkliga kvantfenomenet kallas superposition. Och när man kopplar ihop flera kvantbitar i en kvantdator så ökar mängden information de kan hantera exponentiellt. 300 kvantbitar kan tillsammans hantera fler siffror än vad det finns atomer i universum. Det gör att kvantdatorer i framtiden skulle kunna lösa vissa komplexa problem där dagens superdatorer misslyckas. Det kan handla om att designa nya mediciner och material, optimera logistik, förbättra AI och knäcka dagens kryptering på nätet. Så den här formeln sammanfattar arbetet med att bygga en kvantdator. En kvantdator behöver extremt låg temperatur för att fungera. Därför kyler man ner datorn i en så kallad kryostat när man använder den. Här ska den stora kvantdatorn. Den ska installeras i den här kryostaten. Många av de kvantteknologierna vi ser för kvantdatorer idag bygger ju på att man antingen kyler dem väldigt mycket eller att man har ultrahögt vakuum. Båda de teknologierna är svårt att få riktigt små, vilket man behöver för att kunna ha det i en laptop till exempel. Däremot så tror jag att var och en kommer att kunna ha tillgång till kvantdatorer via molnet. Kan man öppna den där och då kommer det själv att ha ett kylsystem? Vi kan gå och titta på en som är öppen. Den är lite mindre, men den är öppen. Ja. Vår kvantdator, den är häftig av ett antal olika anledningar. Det ena är att det är Sveriges största kvantdator. Den är helt och hållet gjord här på Chalmers och vi gör våra egna chip. Vi vet exakt vad som händer med kvantdatorn från ax till limpa. So this machine is used to pattern our circuitry in our chip. Typically, fabrication process for just one chip, it can last from 2 weeks to 4 weeks. Just nu växer både storleken och prestandan på kvantdatorer fort. Men än så länge är ingen av de kvantdatorer vi har sett bättre än dagens superdatorer. Här är det lite mer ljud. Hello. Jo, det är utbildningsradion som gör en film om kvantdatorn. Okay. Så här ser kryostaten ut på insidan då. Det är som ett kylskåp fast köldmediet är en blandning av helium 3 och helium 4. Där helium 4 är den vanliga typen av helium som vi har i heliumballonger. Medan helium 3 är ett biprodukt ifrån när man utvecklar kärnvapen. Så att det är olika temperatur med olika de här olika metallplattorna. Och längst ner så är det då 10 millikelvin ungefär. Så det är en hundradels grad över absoluta nollpunkten. Det är alltså kallare än yttre rymden när man väl har stängt till och satt på kylningen. Så varför behöver man kyla chippet ner till 10 millikelvin, det vill säga en hundradels grad över absoluta nollpunkten? Man måste kyla det så pass mycket för att få bort alla mikrovågsfotoner. Många tror att det här är kvantdatorn, men det här är egentligen bara kylmaskinen. Så att det som är kvantdatorn, det är ju det här chippet som man då sätter fast i provhållaren och ner under här. Och det är där som kvantberäkningarna utförs. Ah! Nice! Wow! Don't drop it. Oh. So I can... You can oh. take it and you can like hold it there. Wow!
Ja, det här är ju helt fantastiskt. Ja, men de här har vi pratat om jättelänge. Och nu är de här. Så snart blir det full fart. This is one of the quantum processor that we have fabricated here. It's 6 years of development to get to this point. So, yeah, it's quite a lot of money. Att bygga en kvantdator går väl på ungefär 500 miljoner svenska kronor. Så det är ungefär den budgeten vi har för just kvantdatordelen av projektet fram till 2030. Kostnaden av projektet stryker under hur viktigt det är att få klart en kvantdator så snart som möjligt. I och med att den som först bygger en stor fungerande kvantdator kan läsa i klartext all den krypterade information som skickas idag på internet, så är det ju en maktfaktor.